Hej allihopa och välkomna ska ni vara till en helt ny video. Som ni ser, jag har fan en fresh fade. Vi ska i alla fall alldeles strax dra iväg till Göteborg. Hur mår du? Stressad. Fan, det är inte så kul att resa. Det blir alltid så här. Jag fattar inte, jag lyckas med det. Titta hur det ser ut. Vi skulle åka för 5 minuter sen. Alltså, jag är så kass. Vet du vad man skulle kunna göra? Vi skulle kunna börja packa dagen innan. Det här är kanske stort, eller så är det flopp. Som ni vet, jag har jobbat med clean drinks i typ så här 4 år och vi gick ju skilda vägar för typ ett halvår sedan. Jag har ju kollat lite typ såhär, vad fan ska man köra med Nocco, ska man köra med det här? Men ändå någonstans så har det legat i att, fan, jag skulle vilja vara med från början med något företag som är clean. Liksom att man tar in det till ICA, det kommer in till Coop. Och jag har hittat nu en dryck som, alltså fan, jag ska visa er. För det känns som alla de här dryckorna är så jävla träningsrelaterade alltid. Jag vet att typ 80-90% av konsumenterna dricker ju inte bara på träningen. De dricker när de kör bil, när de är på jobbet, när de är hemma, gamer, allt möjligt liksom. Latitude 65. Alltså kolla burken också, fett nice. Här har vi till exempel en annan typ av funktionsdryck som heter GAM. Och så alltså, ser ni, den här ser skittrevlig ut. Det känns lite som när jag gjorde de här UF-företag-videosen, om ni minns det, för typ 2 år sedan. 2 år sedan! Om ni vill att jag gör en sån här UF-video igen, kommentera så kan jag se till att göra sånt. Shit, varför är jag nervös för? Lingon är här. Vad tycker du, Greta? Wow! Alltså, du måste komma och prova! Var det bra? Wow! Åh! Är det sant? Det var faktiskt jättegott. Jag vet! Jag har hittat guldet! Jag har fucking hittat guldet! Det här finns inte på ICA eller någonting! Nej! Det finns ingenstans! Om ni på Latitude 65 kollar på den här, skriv till mig. Fan, jag vill samarbeta med er. Mark my words, den här drickan, den här kommer ta över hela marknaden. Spara den här videon och visa till mig om 2 år. Den här kommer passera allt. Nocco Clean, Celsius, allt. We are just in time. Nej. Varför? Vi är sena, Edan. Till vad? Jag har möte 1:00. Åh, just det. Ja. Mot Göteborg. Yes. Bom, bort från all stress. Du har varit lite stressad nu, känner jag. Jag kommer vara stressad i 3,5 timmar till. Nej. Fan, vad länge sedan man käkade donken. 5 toast utan skinka. En pommes också. Fantastiskt. Tack så mycket. Jag kommer att köra. Ska du utmana din nya kompis? Jag ska köpa klisterlipp. Klisterlapp. Åh! Ja, exakt. Där. Hur som helst, jag ska ju ta körkort alldeles strax. Och jag tänkte, om någon av er vill vara med och göra riskettan tillsammans med mig, skriv till mig på Instagram DM. 43 kronor liten. Nej. Är det sant? Nej, vad fan gjorde jag nu? Nu gjorde jag någonting. Man... Fan, jag trodde man inte öppnade. Vänta, helvete. Ja, oh, här. Nej, vänta, här är framluckan. Åh, oh, här. Okej, fet. Fy fan vad jag är amatör. Det går ju inte att tanka. Jag kanske får gå in då. Hallå, hur tankar man? Va? För riktigt? Ja. Hur? Jag tryckte på gasen men det funkar inte. Nej, är det här? Ja. Det är ju mycket rymmer skiten. Vad i helvete? Ja, nu. Hoppas du har bästa dagen i ditt liv då. Tack, tack. Let's go. Hallå, det är en grej väldigt många undrar. När fan vi släpper vår podcast. Ja, det undrar jag också, helt ärligt. Vi ska ta omslagsbilder till den. Ja. Och sen släpper vi. Jag råkade trycka in den där knappen för att, alltså, när jag skulle öppna bensinluckan. Det är därför det är pep, förlåt. Så, nej, det är okej. Okay. Wow. Oh nej. Oh no. Oh, no. Jävlar, vilken skön shot på dig här. Chukachu mamma sitta du är med mig alla vägar fuck andra sidan. Vi och dem vi spelar i en annan liga. Du och jag vi kan åka runt i snabba bilar. Jag lovar dig all den nära skicka kommer ordna sig. Jag sa på gud jag kommer aldrig så. Älskar båten. Vilken gubbe har aldrig varit barn? Är det här en egen påhittad? När du har hittat på gåtor, då är det inte säkert att det... Jag tycker det makes sense. Snögubben? Ja. Är det sant? Ja. Alltså, varför tvättar sig älgarna inför älgjakten? För att bli ren. Ja, du hörde mig säga det. Nej, jag gissade. Jag rakt av. Jag hörde inte ingenting. Jo. Jag bara gissade. Jag är snabb. Jag har högt IQ. Jag behöver inte tänka på gåtor. Jag kan direkt när jag gör det. Vad finns under täljaren? Vad är täljaren med något? Kolla nu, jag måste bara visa det här. Nu åker vi förbi en bil här som släppte förbi oss. Och nu kommer Caroline trycka här för, som ett tack. Och då kommer han. Lovet ska ju uppträda på en festival i Göteborg idag. Så det är Lovet, bolaget och Naus
Så då tänkte vi haka på, five-ish alla. Så hotellet vi ska vara på har ju ingen parkering, så man får parkera i något p-hus. Det kan kosta 500 spänn natten eller något. Wow. Ja, alltså i Stockholm i alla fall. Nej, kan det vara så dyrt för en fucking parkering? Jag tänker ta den här. Ja, ah, fet. Jag borde få stå här, va? Ja. Åh, vad åkte du i? Oj, vad körde du på? Bilen. Nej! Fuck. Nej. Nej. Fan. Förlåt, hjärtat. Och jag har mötet nu. Karolina Johansson. Hjärtat, det är bra. Vet du hur dyrt det här är? Nej. Åh, jävla skit. Den? Kan jag snälla bara få reklamera den här dagen? Nej, vi ska ha jättekul idag. Vi ska ha kul, hjärtat. Här, kom. Puss. We got this. Här, vad ska du skriva på den här? Hej, jag körde på din bil. Ring mig. Ja, då kommer jag typ inte ens se vart den blev påkörd. Jo. Alltså, ser man ens? Alltså, om man byter hela på grund av det där, då är man dum i huvudet, hjärtat. Men man kan behöva göra det. Om det är plastdel så måste du byta ut hela plastdelen. Det man ska inte stressa. Jag har gjort det. Ja, du har gjort det. Och därför resulterade det här. Snyggt. Oh. Hur känns det? Här är hotellet. Alltså, jag ser lite svårt att filma. Jag bär... Oj, här är hotellet i alla fall. Det är värsta byggnaden. På hotellet så har de ju någon så här tv-grejer och grejer. Boom. Alltså, det här är jättenice. Wow. Boom. Åh, jävlar vilken toalett. Ja, jag har inte druckit på typ en månad och jag tänkte så här, ska man ta en öl idag eller någonting? Men jag vet inte fan alltså. Det är någonting med alkohol. Det, alltså öl, jag lovar, det smakar exakt likadant. Alkoholfritt och alkohol, men det kommer vara mycket alkohol ikväll. Jag får se, jag kanske tar en bärs. Men nej, jag kommer ta en alkoholfri bärs tror jag. Så kan man öppna den. Då är man dum i huvudet. Hur har det gått på mötet? Det gick jättebra. Det var kul att få lite lugn energi. Hon var lugn när jag kom. Ja, brus, vi är nu vid GPG, bror. Ja, ni är framme. Tänker, fan, ska vi kanske gå ner och hitta på något? Ja. Så, då kan ingen komma in i rummet nu. Jag tror kanske inte den är avgörande, Gert. Att det är nog bara en liksom så här sköld, tror du inte? Det kanske det är. Så, vi tänkte i alla fall ta en drink. Jättetrevligt att säga. Ja. Mycket bra. Okej, skål. Boom. Helgen, mål Eva. Aj, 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 aj. Hello. Hey. Kolla på er, kolla på er. Kolla på er. Jag ska byta om sen. Vi har en update. Ja. En bad news. Lovet kliver upp på scen 10. Varför är det bad news? Vad spelar det för? Jag tror inte det. Vi lägger oss typ. Alltså, men nu är det semester, du ska ha kul idag. Det är inte semester. Det är inte semester, det är fredag. Ja, men ni kan ju fortfarande vara lika unna ibland. Det är inte ofta när oss liksom. Du skojar nu. Nej, alltså. Så ni kan inte vilja lägga i 10-12 dagar. Om man har lite kul. Men vad är det mer? Alltså, är det här första ni tänker på? Det är vi här och har, alltså, världens helg i Göteborg. Det är första ni tänker på när ni ska gå och lägga er. Jag försöker han såhär. Dennis alltså. Hej, Dennis, high five. Tack, min bror. Välkommen. Tack. Vet du hur det är? Dennis, ta din tjej dit typ såhär. Så vi har till toan. Och då är toan min typ i 40 minuter, 30 minuter. Då kan Dennis göra sin grej här. För jag kommer komma tillbaka om 20 minuter och börja göra min grej här. Nej, kan du lita på det? Jaha, så då byter ni av, eller? Lätt, jag har gjort det här förut. Byta av tjej eller byta av varandra? Tjej såklart. Oh, nej, jag skojar! Jag tror jag kan fylla det hålen han kan fylla. Nej, men jag menade ju varandra. Det där är det fina med att kunna klippa av. Men det fina är att det inte är jag som redigerar. Nej, det är mamma. Vem redigerar? Vem redigerar? Vem redigerar? Arvid. Arvid. Arvid, det här kan inte vara med. Det här kan inte vara med. Det här är ett skämt, det här är ett skämt. Är det inte svårt? Tre grabbar ska matcha med tre tjejer. Det är lättare än vad du tror, alltså. Jag lovar CJ, det här är lättare än vad du tror, alltså. Ja. Tänk dig själv, vi bor i Stockholm. Jag har med typ så här två helt sköna grabbar som ser någorlunda bra ut. Så man börjar prata så här, tjejer, de vill också ha kul, fattar du? Men jag har aldrig förstått det där. Bror, kolla på det här. Är ni redo? Ja. Wow! Liseberg! Wow. Jag jätte mannen, varför är ni bästa hotellet? Jag ska så där. Jag kommer sen, jag bror. Innan vi kör så här sidbena, lite så här så. Nu kör man mer så här, det är simpelt, det är bara så här. Man ligger framåt. Ja, det är jättenice. Du vet vad jag menar med att göra det innan, va? Nej, det är kattigt. Tack mycket. Det är samma du också, kattigt. Alltid.
Han är kungen i stan, det är min bror, det är vår hatan. Klart jag stays strapped, moving in then. Vi backar alltid för familjen. Kula kanske åker er upp. Och vi ska alldeles strax börja vår Fivers-inspelning. Nu blir det hela kvällen med den där. Men en fråga, är det okej om vi filmar? Det är okej, det kan filma. OnlyFans också? Nej, OnlyFans. Okej, vilket lag tror jag håller på? Utifrån Stockholm, Harmi. Nej, jag håller på AIK, bror. Hallå, hallå! Vad sa du? Hey, om ni undrar vilka de här två tjejerna är, om ni sett fanpage-kontot på Fivers. Är det sant? Här är de. Mm. Alltså, sist jag var här, jag köpte bord för typ så här 20 lax cash. Är det ljuger? Nej, alltså jag hade sedlar. I alla valer, ja. Vänta, sa du vegetariskt? Vegetariskt. Ja, det fanns. Klubben, eller vad det nu är bakom här. Och det här är backstage för artisterna. Man får ta och dricka gratis, mat gratis. Och sen det är bara aura. Kolla vad det är. Yes! Ja, där är det ju. Alltså jag har aldrig varit här på baksidan. Nej, det är ju för fan en till loge i logen. Där är en massa så här. Ja, ni ser ju. Hjärtat! Åh, det får du den i kod! Ja! Alltså, jag är på himmelen. Scenpumpen arbetas här. Sir! Det är showtime! Skål! Kör hård, boys! Kör hård! Min bror! Jalla, hör ni publiken eller? Wow! Jag är hypad alltså! Oj, jävlar! Tillbaka på hotellet nu, det har varit jätte rolig kväll. Alla andra ska vidare och efterfest och allt möjligt och sånt. Och vi tänkte så här: nej men vi går hem, vi sover, vi ska upp fem trots allt. De har ju rummet bredvid. Undrar om de kommer, precis har kommit hem när vi vaknar. Det ska bli kul, jag ska vlogga imorgon. Så får ni se, jag ska banka där klockan 05:10. Hallå, det är frukost snart. Jag blir legit stolt av att se Pontus. Han är så jävla duktig live. Ja. Och lovet generellt och allting, det är så jävla show. CJ var första gången någonsin backstage. Och hon fick liksom the best experience ever backstage. Ja, det var jättekul. Hur maxat som helst, hamburgare, gratis dricka, allt möjligt liksom. Ja. Och jag bara så här, hjärtat så här, bara så du vet,
det är inte alltid så här. Nej. Alltså det är verkligen aldrig så här. Jag fick även förfrågan, och det var ett beslut jag fick göra. Om ni kanske har missat, men på TikTok så har det ju blivit, jag har ju blivit ett meme där liksom så här, tänk den här live på en scen. De ville att jag skulle köra, tänk den här live på en scen. Jag skulle köra den låten, I'll be loving, I'll be trapping live på scen. Och jag tänkte, jag är verkligen på väg nu i en annan riktning i min musik som jag håller på att skapa. Nästa låt som kommer är nu 28, nu, det är nästan 2 veckor. Det är 2 veckor kvar, prick. Och jag har hittat en producentduo som heter Le Winter, om ni känner igen dem. De har gjort massa med Einar, de har gjort Pippi med Drelo och massa, alltså med alla med. Jätteduktiga. Hela den här I'll Be Lovin' I'll Be Trappin' var en period jag gjorde lite musik själv. Jag skulle inte släppa den låten, jag vet inte fan så här. Jag släppte den ändå för att det blev hypat på TikTok. Så gick den ändå inte så bra. Så jag tackade nej till att uppträda med den helt enkelt. Nu lägger man det bakom sig helt enkelt. Och har ni kommit så här långt i videon nu? Tycker jag att de ska kommentera emotion. Du, jag tänkte precis på samma sak. Så tycker jag att ni får ha det så jävla bra så länge då.